Nu Sören, tänkte jag att jag skulle lära dig en sak som har med tjejerna att göra. Knäppa upp en BH? Nej, dansa! Hur man dansar med tjejerna. Kan du dansa Sören? Klart jag kan dansa, jag är ju dansexpert. Ja, får se på det här. Ställ dig upp och dansa lite, får jag se. Får jag se. Ah. Ja, vadå? Så det dansar man ju på 70-talet, när du gick i trean och var på klassfest och åt popcorn. Nu för tiden så dansar man ju rap. Men det kan väl inte du göra, du är en gubbe med slips. Kan man... Jo! Jo, man! Jo! Sören, inte så! Man ska ju dansa... Man ska dansa tryckare. Ska du ha en tryckare? Nej, alltså kramdans. Kramdans. Va? Ska dansa, krama och dansa med tjejerna. Ställ dig nu här och visa mig Mjuka Margot så sätter jag på lite fin dansant musik. Kom igen, dansa på! Titta på lite sunnig istället.